2462 eller 5139 i matematik 2, BC Vux. Okay. Eh, Potenslagarna skulle vi använda för att eh, visa eh, den tredje lagen, den här tredje lagen. Eh, men det är många potenslagar, så ska vi titta. Det handlar om exponent, så eh, ja, jag skulle kunna säga så här. Eh, a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till eh, x multiplicerat med y. Jag tror det är den lagen som vi kan använda här. Ska vi se om det går. Till exempel, vi har log av a är lika med eh, Nej, vänta. Vi kan börja från början. A eh, är lika med tio upphöjt del låg av A. Det kan vi. Det vill säga, med A upphöjt del, Y är samma sak att säga tio upphöjt del log of O. up M. d um väterende so at e so at a upphöjt till y är lika med tio upphöjt till log av a multiplicerat med y enligt den här potenslagen. Så a upphöjt till e är samma sak som tio upphöjt till i log av a. Det vill säga, om jag tar log nu då till båda leden då Log av a upphöjt till i är lika med log av 10 upphöjt till i multiplicerat med log av a. Så att enligt definitionen så har vi log av a upphöjt till i. Jag fattar inte vad som har hänt med min penna. Äh, log, anade, då log av tio, de tar varandra enligt definitionen, så har vi i. multiplicerat med log av a. Vilket skulle bevisas.